Idag ska du och jag köra kurragömma inne i Bloxburg och Brookhaven tillsammans med våra följare. Ha! Det är som är jättedålig på kurragömma, Tommy! Okej, jag har en rebus i dig, Jeff. Ja, jag älskar rebus! Okej, så, vad säger grisen? Nöf! Ha! Nöf! Grisen säger nöf! Exakt, och nästa steg i rebusen är ta bort bokstaven N i nöf och ersätt det med bokstaven J. Vad tror du att det blir då? Jag vet! Det blir yes! Mitt namn är yes! Nu finns spelmästars egna spel. Gör som jag säger! Annars gör ni fel! Hjälp oss, snälla! Ja, säg, vad ska vi göra? Vad ska vi hitta på? Spelmästars styrka kan dubblas med 2. Dra ett kort och klara min uppgift. Kanske har ni tur och inte bli sist. Bredvid oss har vi en följare som kommer att leta efter oss när vi kör gömma. Den här följaren har alltså en stor, fet och röd motorcykel och en cool, prickig hatt. Okej, så vi ses sen. Tjuvkika inte nu. Nej, spring inte efter, tjeja! Spring inte efter, jag ska gömma mig! Okej, bra. Personen är stannande. Vi ska nu försöka gömma oss från den personen på ett eller annat sätt. Åh nej, jag gick in i det sämsta stället man skulle kunna gömma sig på. Vänta, finns det inte en glitch här? Vänta, jag står här! Okej, vi står stilla som en stekpinne. Nej, en fiskpinne! En fiskpinne står vi som. Vänta, såg inte personen att vi gick in här? Det här är vad jag kallar extra smart, okej? Okay? Väldigt extra smart. Inte bara lite extra smart, utan väldigt mycket extra smart. What? Personen måste ha gått helt fel. Vi lurade bort den. Okej, den där personen vet alltså inte om att vi gick upp här. Och oh nej, där borta är det några till som letar efter oss. Åh, du skojar med mig. Okej. De är 2 stycken som sitter på en cykel. Det är inte särskilt smart att stå 2 stycken på en cykel. Men vi struntar i det just nu. För vi måste försöka gömma oss. Här är en polisbil också. Ska vi stjäla polisbilen och fly härifrån? Kom ihåg det, vi ska alltså försöka gömma oss. Ingen ska få se oss på... varför går det ett larm här nu? Det där var inte riktigt vad jag räknat med, men vi kör! Bye bye, vi kör, hej då! Åh nej, kolla! Där borta är ett gäng. De letar efter oss! Okej, vi gör så här. Det här blir nästan lite omvänt på något vis. Det är jag som förföljer dem som ska leta efter mig. Ser ni, de är där inne nu. Och att de tror jag är inne i det där huset, men det är jag inte. Jag står ju här. Tror jag. Hallå, står jag på riktigt? Jag måste känna. Ouch! Varför nöp jag mig själv på armen för? Dumstrut! Jeff, tyst med dig! Okej, det blir väldigt spännande nu. Och de kommer kunna hitta mig, inte bara genom att se mig, utan de måste också kunna ta på mig. Liksom som en tagare skulle man kunna säga. Och de står där. Vänta du, vad sysslar de med egentligen? Vi simmar runt här. Okej, vi tar och lyssnar på vad de säger. Åh, min dotter! Du måste verkligen hitta Tommy! Han är här ute någonstans. Mamma, kan vi inte bada först? Vem är det som står här utanför och glor? Okej, det var inte jag. Vilken tur att det här barnet inte riktigt kände igen mig. Okej, det var rackarns tur. Och det här får mig oavkortat. Och väldigt exklusivt och en aning. Coolt, tänka på en sak. Och det är att vi borde ta på oss en förklädnad. Okej, så vi går in i det här rummet nu. Och sen ska vi byta om. Vad ska vi byta om till, kanske du undrar då? Och då ska jag svara till er att jag vet inte. Jag vet lika lite som er. Men det, jag vet i alla fall att jag går in här. Där går vi in. Okej, och så kan vi ändra tröja. Vi börjar med ändra tröja. Ska vi ändra till att vi är en polis eller någonting? Oh, ska vi vara en polis? Då verkar det ju som verkligen att vi inte är Tommy. Det är så smart. Och sen skulle vi kunna ändra vårt huvud lite grann. Det tycker jag är en bra sak. Vänta nu, jag vill vara en riktig Roblox-gubbe. Sådär, jag vill vara kantig. Jag vill vara helkantig. Sådär, det där blir så bra. Det där huvudet tycker jag blir jättefint. Och sen tar vi bort vårt hår, vår ryggsäck och jag är ledsen, ödlan. Men du får inte sitta på min axel nu, för du kommer kunna röja vår identitet. Men Tommy, jag vill ju sitta här och... Kan vi få en tyst sekund för ödlan? Nu räcker det! Så vi behöver bara ha ett hår också. Det kan vara bra att ha hår. Någonting som inte känns som Tommy. Den här var ju fin, det där ser verkligen inte ut som Tommy nu. Så där, let's go! Alltså nu ser det inte ut som mig, eller hur? Nu kommer det typ omöjligt att se att det är jag. Så vi går tillbaka till... What? Vänta, vad är det här för någonting? Den här uppdateringen har jag helt missat! Wow. Okej, jag vet att vi ska försöka undvika att bli hittade och så vidare. Men jag måste bara testa den här. Vänta, vad är det då? Man kan trycka på de här. What? Vad är det för någonting?
Man kan trycka på olika... Åh, det finns en gula bana, kan man åka ner då. Wow! Okej! Okay. Det där var så coolt! Vi måste testa den en gång till. Man kan välja olika sorters banor, verkar det som. Alltså, det var ett tag sedan jag var inne i Brookhaven. Okej, jag vet att ni har ju full koll på det här. Vänta, vad är det här? Det kan åka ner här. Oh, bom, bom! Wow! Okej! Okay. Okej, okay. Hade ni vågat åka den här på riktigt? Skriv ner i kommentarsfältet om du hade vågat det. Men... Nu har vi viktigare saker för oss. Okej. Vi måste ta reda på hur det går för de här som letar efter oss. De verkar inte vara kvar här inne. Jag tror man låst dörren, eller? Nej. Okej, dörren är låst. Annars tänkte jag försöka bryta mig in här, vilket är väldigt konstigt eftersom jag är polis. En polis brukar inte bryta sig in i hus. Ställa sig att du kan komma in här. Vänta, kanske om vi trycker oss igenom här. Så, kom igen, vi är nästan igenom. Kom igen, dra in magen, Thomas, kanske vi kommer in. Vad gör du? Va? Mamma! Det är någon skummis här utanför! Kom och kolla! Nej, jag är ingen skum. Jag är bara Tove. Vänta, vi ska inte alls säga att vi är Tome. Jag menar, jag är tomten. Nej, det heter heller för mig. Torgny! Torgny, den nya polisen. Japp, jag ville bara se till så att det inte är någon skum person som tittar in genom era dörrar. Absolut, det verkar ju helt lugnt. Rackars på någon av mina vänner. Det var så nära att de upptäckte oss. Det smartaste är nog att vi överger det här stället. Kom ihåg det. Alla på servern letar efter dig och mig i form av Tome. Men eftersom att vi ser ut som Torgny nu, polisen Torgny, så är det ju lugnt. Okej? Jag vet, jag börjar faktiskt bli lite hungrig. Så vi drar in till stan igen och käkar lite mat. Är det någon som har sett Tome? Vart är han någonstans? Blub. Ursäkta mig, du där nere. Vet du ett bra ställe där man kan äta mat, eller? Jag har inte tid att prata med dig. Jag ska leta efter Tome. Okej, ingen vill prata med mig. Så vi får väl lösa det själva då. Vi ska se, vad har vi för mat? Där har vi Starbucks Coffee. Det blir jättebra. Okej, det verkar inte vara någon som jobbar här. Vilket är en positiv sak. Vi går in och tar det vi vill ha. En donut bubbly bag. Vänta! Det låter precis som Tome! Vänta, jag? Nej, jag är inte alls Tome! Jag är bara Torgny! Torgny är jag! Men däremot så vet jag att jag... Jo, vänta! Du låter som Tome! Det här ska jag berätta för alla andra på servern! Nej, vänta! Hon tog mig nu! Vad är det här? Nej, jag tar in mig på polisstationen! Jag ska liksom ut härifrån, ta en rast, och du... Absolut, inte följa efter oss. Fort. Vi måste fort som tusan, mina vänner. Gör oss själva till oss själva igen. Boom. Så, okej, nu ser vi ut som Tom igen. Vilken en positiv sak. Men jag vet inte om den här personen vet hur. Personen letar efter mig som är polis, men hon visste att det var jag. Skojar med mina vänner. Det verkar som att vi inte är så bra ändå på Karajama, men jag hade väldigt roligt i alla fall. Hoppas du ses snart igen. Och glöm inte bort att du kan nu spela Jumbo Thomas alldeles egna brädspel. Det är så coolt. Kolla bara in det här. Det här är spelplanen. Ni kan välja att spela som mig Tom om ni vill. Ni kan också välja att spela som Jeff eller Yumi eller varför inte lilla Mumbi till och med. Så nice. Och det här spelet går alltså ut på att försöka fly från spelmästarens fängelse och göra massa utmaningar. Det är så coolt, mina vänner. Det här spelet finns alltså på pandai.se, men även ute i butiker runt om i Sverige. Och det säger jag i reklam med pandai.se och oss själva. Ha det bra nu, hej då!